Vad är fördelarna med internetterapi? Jag vill att du berättar dem. Vad är fördelarna? Vad är fördelarna? Vem var det som frågade? Ja, det var jag. Vem var det som fucking frågade? Ja, det var jag. Vem var det som fucking skrattade? Du fucking skrattade. Ja. Men du, blir det inte väldigt opersonligt här då? Vem var det som ritade fult? Va? Vem var det som ritade fult? Vem var det som inte kan stava? Vem var det som fucking stava fel? Vem var det? Vem var det som fucking bajsa? Vem var det? Du har filmat, du har fucking filmat. Säg vem du var. Så han Ismail.